önskan kommer gå i uppfyllelse. En hundvalp. Och då var det dags för min present. Ja, här har vi den. Det här är den mest fantastiska present jag någonsin fått. Det här är Knorr. Det här blir en katastrof. Mamma, men snälla. Okej, men det kommer finnas regler. Regel nummer ett, Knorr får inte komma in i huset. Regel nummer två, Knorr får inte gå runt i grönsakslandet. Regel nummer tre, Knorr får bara bajsa i kattlådan. Bort. Det enda du tänker på är dig själv. Jag befinner mig i Knubbköping på den kungliga korv-tävlingen. Vem vill göra korvar av små söta griskultingar? Ja, en slaktare till exempel. Om Knorr kan lära sig hur han ska uppföra sig så skulle han inte bryta några fler regler. Hur ska vi lyckas lära den här grisen någonting? De är välkomna till hundexamen. Gör ditt bästa nu, Knorr. Ja! Om du inte sätter dig nu så måste du tillbaka till gården. Och jag vill inte att det ska hända. Knorr.